Förvånande ofta får vi faktiskt frågor angående om rumsrenhet och hur man får en valp rumsren så snabbt som möjligt. Det är lätt för oss att ta detta för givet och tro att alla vet vad som gäller och hur det fungerar. Men i dagens klipp ska vi gå igenom våra bästa tips för att få en valp rumsren så snabbt och smidigt som möjligt. Och lite andra saker kring det här som man måste tänka på under tiden med valp och vad man kan ha för förväntningar när det gäller dess rumsrenhet. Men också vad vi ska tänka på när valparna blir lite äldre och börjar bli unghundar. Först och främst och det absolut viktigaste att tänka på i frågor kring rumsenhet, det är hundens anatomi. En åtta veckors valp har i regel inte anatomin till att hålla sig särskilt länge. Så här kan man ha alla möjliga tips och alla möjliga tankar, men voven måste få växa, måste få mogna och få muskulaturen och kroppen till att kunna hålla sig. Men när den har blivit ett par veckor och den börjar kunna hålla sig lite längre stunder, vilket fortfarande för en ung valp är väldigt kort, då kan man börja fundera på hur man agerar. Men detta är ingenting man kan stressa fram och olyckor kommer ske på vägen. Vi upplever att de valpar vi har haft där vi har kunnat begränsa antalet olyckor inne har det också gått allra snabbast till att få dem rumsrena. Så först och främst, det gamla vanliga standardtipset när det gäller att begränsa olyckor inne, det är att varje gång hunden har gjort någonting om det är att den har lekt, sovit, busat, ja i princip vad den än har gjort så efter det, går rakt ut med den och låt den få kissa av sig för att då är de oftast nödiga efter någon form av aktivitet och de kommer kissa ganska direkt och kommer de inte ut där, då kommer det hända någonting inne. Det andra saken man ska tänka på för att få en hund till att få så få olyckor som möjligt inne är att begränsa dess yta och framförallt tänker vi på det här under nattens gång. Folk vill väldigt gärna göra stora valpagar och kanske till och med lägga ut tidningspapper för att det är praktiskt att städa undan ifall att den hade kissat där. Men det gör också att den vänjer sig vid att det är okej att kissa där. Om man däremot begränsar valpens yta under natten så den inte kan röra sig fritt på stora områden utan är ganska begränsad till där den sover. Då kommer den först gå runt lite och gnö och vilja hitta en plats då till att kissa utanför det här. Och har vi då den här platsen bredvid vår säng, så om ni är som mig i alla fall och sover ganska lätt, då kommer ni vakna av det och då har ni möjlighet att ta upp valpen direkt, gå ut med den, sätta den på gräsmattan och låta den kissa där. Då kommer ni minska antalet olyckor på natten och de flesta hundar jag haft, ska jag säga, det har krävt fyra, 5 nätter kanske man får gå ut och sen börjar de sova hela natten. Så det är inte så jobbigt som det behöver låta och ni får en liten skjuts på vägen mot rumsrenhet. Sen kan det komma till lite vuxna hundar som också plötsligt kissar inne. Det finns en sorts av hundar som vi har haft ganska mycket som man ibland faktiskt får leva med vissa saker och det är faktiskt vissa jaktspangel vi har haft som har ibland kissat när de blir lite överväldigade av någonting. Det kan vara till exempel att de blir lite oroliga för något, men framförallt har det brukat vara om man kommer hem eller någon hälsar på dem väldigt yvigt så kan de ibland inte riktigt hålla sig och skvätter lite i sin uppspelthet. Och det här är ett tyvärr precis som med valpen en grej som har med hundens anatomi att göra. Jag är rätt övertygad att de flesta spaniel i det här läget inte är medvetna om att de gör det utan de kan helt enkelt inte riktigt hålla tätt i djupsvältheten. Nu säger jag spaniel för att det är det vi har haft. Jag har aldrig haft en labb eller som gör så, men jag är övertygad om att det finns säkert fler raser som kan göra så. Den andra sortens av kissande inne som man kan ha från lite vuxna hundar är ju när hanhundar börjar bli könsmogna och börjar markera och börja lyfta på benet, då kan de ibland i en period även göra det inne. Men det däremot, det brukar man få vara rätt så tydlig med vovven att det inte är okej. Okay. Men var säkra på att en markeringsskiss och den lyfter på benet och den bara skvättar. så ni inte gör det för tidigt och börjar vara negativa mot en valp som inte kan hålla sig. För att då ställer ni bara till det för er själva. Det finns till och med de som säger att en hanhund är aldrig riktigt rumsren. Den kan bli rumsren i sitt hus och i sin miljö där den lär sig att i de här dofterna markerar vi inte. Men går hem till någon annan så är risken att den skvättar någonstans ganska stor. Och även om inte alla gör det så ska man vara medveten om man går med en hanhund, en ung hanhund, hem till någon kompis för de första gångerna. Så ha lite extra koll på dem, även om det inte har hänt någon olycka hos er på väldigt länge. Lite kortare klipp idag, om ett ämne som kanske är självklart för många. Men om ni har tyckt det var givande blir vi jätteglada om ni trycker på gilla-knappen så vet vi om det uppskattas eller inte. Och för er som har precis fått hem en valp här i sommar tycker jag att ni ska titta till det här klippet om ett par tips på vad man inte ska göra med sin valp första tiden i sin nya flock.